Okej, är du med? Ja. 3, 2, 1. Alright, så idag blir det bara en redigeringsdag. Innan vi sätter oss framför datorn och alltihop så behöver vi snacks och gå och bada. Ready, set, är den på? Ja. Ready, set, action. Är den på? Ja, okej. Okay. Snacksen är köpta, nu ska vi i vattnet. Istället för att ta en brygga så går jag i här för att jag är lat. Jag pallar inte gå bort dit. Det här var ett misstag. Man ska alltid hoppa i. Gå i fan sämst alltså. Du måste jävla stena här också. Okej, är du med? Ja. 3, 2, 1. Vad sa du? Du ska sänka taket dit? Ja, de ska sänka taket hit. Åh jävlar. Ventilation och element. Det här är Sabans skärm. Ena skärmen och datorn. Därför han kan inte spela med mig för att hans skärm är här. Okej, okay. Jag somnade igår. Som varje kväll, jag lägger mig i sängen och så bara bam. Helt däckad, helt borta. Vilket fall så... Ja, det är slut på videon. Vi hörs imorgon, eller idag.